Läsning ur Syraks bok. Visheten prisar sig själv och talar stolt i kretsen av sitt folk. Hon tar till orda i den högstes församling och talar stolt inför hans här. Världens skapare gav mig sin befallning. Han som skapat mig lät mig få en varaktig boning. Han sade: i Jakobs land ska du slå läger, hos Israels folk ska du bosätta dig. Av evighet, från begynnelsen, är jag skapat av honom, och jag ska aldrig i evighet förgås. I det heliga tältet gjorde jag tjänst inför honom, sedan blev jag bofast på Sion. I den stad som han älskar lät han mig också bo. I Jerusalem blev jag härskare. Jag rotade mig hos det folk han förhärligat. Herrens arvslott blev min egendom. Dagens läsningar börjar med Syraks bok. Ja, boken heter egentligen Jesus Syraks vishet, men är alltså inte alls skriven av vår Herre Jesus Kristus. Namnet Jesus var nämligen ett ganska så populärt och vanligt judiskt namn. Författaren ville visa att Moselagen är en källa till vishet, överlägsen den grekiska filosofin som spred sig allt mer, även bland judar. Idag har vi hört ett fragment ur Syraks bok. Gud slog läger i Jakobs land och bosatte sig hos Israels folk. Guds vishet var närvarande i det heliga tältet i öknen och sedan blev bofäst på Sion i Jerusalem som härskare. I dagens evangelium hör vi evangelisten Johannes vittna: ordet blev människa och bodde bland oss. I Jesus blir Gud närvarande på ett nytt sätt än i Gamla testamentet. Låt oss öppna oss för Gud med hans vishet och helighet.